Jaha, var har du varit? Jag var hemma i natt. Du tror inte att jag har ringt dit? Om jag kommer inte hem för sent. Sista gången jag ringde var 17:45. Vad heter hon? Det var en han. Va? Jag var med en kille. Ja, men vad håller du på med? Tycker du inte att vi har det bra? Nej, det tycker jag inte. Hej. Du lyssnar ju aldrig på mig. Och du vet alltid bäst. Så är det ju faktiskt inte. Jag lyssnar visst på dig. Var det någon du kände? Nej. Varför gör du någonting så dumt? Jag hoppas verkligen ni använder skydd. Gjorde ni inte det? Nej. Handlar det här om vår relation? Det tror inte jag. Jag tror det handlar om att du vill ha barn. Jag stöttade mig. Att jag låter de människorna lida idag. Det kommer jag aldrig att kunna förlåta mig själv. Men om vi nu återgår till soptunnan här. Alla de människor som jag älskar mest vill idag inte längre veta av mig. Och vet du, Bobban, jag tycker att det är bra. Jag har försökt att uppfostra mina barn till att inte acceptera vilken skit som helst. Och de har uppenbarligen lyssnat på det. Och det tycker jag är... Ja, ni tittar på Alltinget, här snackar vi allt om inget. Ikväll med vår autentiska uteliggarpanel. Nu blir det reklam. Du är otrolig, mamma. Säg inte att du gick på det där. Ja, det var verkligen patetiskt. Du har väl i hvert fall ingen rätt att kritisera Claes efter vad du har gjort. Vad menar du? Ja, men hur i helvete kan du gå och lägga dig med en vilt främmande man? Fattar du vilka konsekvenser det får? Ja, och därför jag gjorde det också. Men du vet ju ingenting om den här personen. Han kan ju gå och bära på vilka sjukdomar som helst. Om inte veneriska så kanske genetiska. Tycker du att det är en lämplig pappa? Lämplig pappa? Skulle det vara en sån som Claes då? Men förstår du vidden av vad du har gjort? Ja, jag förstår det. Jag är nämligen inte 12 år. Nej, ibland så undrar jag. För du beter dig ju precis som en barnunge. Trodde du att jag inte skulle upptäcka om du var gravid? Att skaffa barn är ingen lek, Pamela. Begriper du inte det så är du inte mogen att bli mamma. Men varför är du tillsammans med mig då om du tycker jag är så naiv och barnslig? Jag tycker inte att du är så barnslig och naiv vanligtvis. Men du kan ju inte lura mig att bli gravid. Vad gör du om jag vill behålla barnet då? Vi vet ju inte ens om du är gravid. Nej, men om jag är det, lämnar du mig då eller? Var ska du? Jag drar till Linköping. Till Klimax? Ja, just det. Jaha. Varför då? Behöver komma bort ett tag. Ska du stanna där? Hur så? Tänkte att du kanske letar efter en pappa till barnet. Kanske inte är så kul med två mammor. Du behöver inte oroa dig. Jag är inte med barn. Hej. Hej. Hade du det bra i Linköping? Ja, det var väl okej. Klimax mådde bra. Förlåt. Jag vet att det var dumt att bara sticka iväg sådär. Det var riktigt barnsligt. Ja, det hände ingenting. Ja, vi snackade lite och han berättade att han hade någon tjej på gång och sådär. Och jag längtade bara efter dig. Ja, jag vet. Jag är en riktig idiot. Kanske jag som är. Jag älskar ju dig. Claes var här igår. Igen? Han gör ju ingenting annat. Vad tror han egentligen? Vi var tillsammans. Vad snackar du om? Han var här för att prata med Samuel och så drack vi lite vin och... Ja, det var ett misstag. Förlåt. Det betydde ingenting. För mig betyder det jävligt mycket. Jag måste ju få veta om jag duger eller inte. Ibland så är du så otärdlig barnslig. Jag? Ja,
Och kasta över det på mig bara. Du då? Så fort jag vänder ryggen till så tänker du sätta på din gamla man. Är det konstigt att jag reagerar? Ja, det är det med tanke på hur du har betett dig på senare tid. Åka till klimax, vad skulle jag tro då? Så det var en hämnd du höll på med. Det var ju jävligt moget. Du, har du glömt den där killen på baren som du följde med hem? Det är ju precis samma sak. Bortsett från att jag inte har varit gift med honom i 20 år. Varsågod. Tack så mycket. Det är helt kört. Det tror jag inte. Men ni har mycket att reda ut. Vadå reda ut? Hon har ju legat med Claes. Ni har burit det dumt åt bägge två, tycker jag. Ja, det här kan jag aldrig förlåta. Då förstår jag inte hur ni ska kunna komma vidare. Men det är ju ändå slut och vi passar i alla fall inte ihop. Men det var väl bra att du kom under full med din. Jag menar innan ni hann fäste er ordentligt. Snackar de? Jag pratar om att livet tar inte slut för att ett förhållande gör det. Vem vet, du kanske träffar någon annan snart. Någon som nu fungerar bättre ihop med. Kan jag få beställa? Ja, ett ögonblick. Stör jag? Nej, det är ingen fara. Jag tänkte bara hämta mina grejer. Jag ville inte att det skulle bli så här. Det kanske borde ha tänkt på innan du hoppade i säng med din före detta man. Ja, men jag har ju sagt att jag är ledsen. Det ska aldrig hända igen. Jag kan inte göra något mer. Hur ska jag kunna lita på det? Jag vet ju att du fortfarande är känslig för Claes. Det är det som skiljer oss två åt. Att du alltid tänker igenom allting. Jag gjorde ju tydligen inte det. Är det verkligen så här du vill ha det? Vet du hur du vill ha det? Ja, det vet jag. Jag vill ha dig.